Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! I den här videon så tänkte jag visa er hur man får 4 stycken husdjur helt gratis under Halloween i Star Stable. Och ja, gratis och gratis. Du behöver inte betala några Jorvik Shillings och du behöver inte betala några Star Coins. Det du behöver lägga ner på det här är din tid, ditt tålamod och kanske lite av ditt psyke. För att 2 av de här husdjuren handlar helt och hållet om tur. Och 2 av dem krävs lite samlande för. Så att jag tänker jag ska visa er vilka husdjur det handlar om. Och det är den här lilla katten med en liten häxhatt på sig. Alltså den är så söt. Jag har inte ens ord för hur söt den här katten är. Och den här katten kan ju springa med dig eller sitta i din sadelväska. Och sen är det den här lilla pumpan, eller häxsquash. Den är jättegullig och den lyser faktiskt i mörkret. Ja, lyser och lyser, men ja, ni ser. Den skiftar färg lite beroende på vad det är för tid på dygnet. Och sen så är det nattvingekorpen. Och den kan ju antingen sitta på din sadelväska så här. Ni ser, den är riktigt cool. Den har liksom väldigt mycket detaljer. Eller så kan den flyga med efter dig. Och sen så är det dystervinge. Som är i samma modell fast den är vit. Jättefin den också. Den kan ju såklart också flyga med. Men jag tänker att jag vill inte ha något husdjur med mig här nu. De får vara i väskan allihopa. Och jag tänker att vi börjar från början helt enkelt. Jag kan tänka mig att det är några stycken som kanske är lite förvirrade och tycker att det här är lite övermäktigt liksom. Det blir väldigt mycket på samma gång. Det du behöver göra först och främst om du inte har gjort någonting med Halloween, det är att prata med en kråka, eller en korp kanske det är, som heter Poe. Den kommer sitta utanför ditt hemstall. Jag är ganska säker på att den sitter utanför alla hemstall. Annars så kan du bara, hittar du den inte utanför ditt eget hemstall så kan du springa till Moorland och där kommer den sitta utanför stallet i Moorland. Så att du pratar med den här korpen och den kommer säga åt dig att du ska hitta en person inne i Gallopers fäste. Och för att komma dit så går du bara till valfri portal. Om du har ikonerna på kartan så är det alla de här små pumporna. De är en portal in till Gallopers fäste. Och om du känner att jag hittar ingen portal, då går du till Moorland och så går du till stället där vi brukar fira midsommar. Och nu firar vi kanske inte midsommar längre, men Star Stables födelsedag, ni vet där uppe vid Jespers gamla hus, där finns det en portal som är lätt att komma åt. Men det är Carla här som du ska prata med. Efter att du har pratat med den stora korpen så pratar du med Carla. Och hon kommer be dig att titta runt lite i fästet. Så det enda du behöver göra för att liksom starta igång hela Halloweenfirandet sen, det är att gå till de platserna på kartan som hon har markerat ut. Och då är det som små cirklar på kartan. Och hon vill helt enkelt bara, alltså det är för att du ska hitta lite lättare. Det är till exempel garderoben, den här grytan som vi kommer återkomma till. Men det är så du startar igång hela firandet. Och du måste ha gjort det här för att kunna göra vissa grejer. Så du bara tittar på alla de här platserna hon har markerat ut. Sen går du tillbaka och pratar med henne. Och sen så är liksom firandet igång. Då är det bara göra vad du vill. Då kan det vara helt vild. Men jag tänker att vi börjar med den som är absolut enklast att få enligt mig. Och det är häxsquashen. Och för att få den så behöver du... Ska försöka så att ni hittar lätt här. Om det är första gången man är här så är man kanske lite så här, men hur hittar jag här då? Här kommer du in. Här är liksom portalen som tar dig till Gallopers fäste. Och då springer du bara runt här. För att det här är ju en rund ö. Så att jag tror inte att det går att springa vilse liksom.
Och så kommer du till de här pumporna. Här kommer du få ett startuppdrag. Jag har ju gjort det. Men du pratar med den här pumpan. Och sen så kommer du få ett uppdrag som förklarar vad du ska göra. Men jag kommer förklara i videon också. Så att det är inte krångligt. Det kanske låter som jättemycket. Men när man väl har gjort det en gång så tror jag att det är lättare att förstå. Första gången du gör det här, vilket jag redan har gjort, så kommer du att prata med Jasper som står här. Och då kommer han visa dig hur pumpajakten går till. Och då ska du vara här vid. Det kommer vara en stor pumpa som har 3 stycken pumpabebisar. Du pratar med den stora pumpan. Och då så springer alla de små bebisarna iväg. Och sen så ska du hitta dem. Och prata med den stora pumpan igen. Och sen pratar du med Jasper. Det här är en sån grej som du kan göra hur många gånger som helst per dag. Du får dock bara höstpoletter en gång per dag. Om jag har fattat det hela rätt. Och det är alltså när du går ifrån Gallopers fäste. Annars kan du bara springa hit också. Om du redan har gjort det och inte har fått den här lilla pumpan. Du kan prata med den som står här. Och göra samma sak. Jag vet inte om det är meningen att man ska få det här husdjuret första gången man gör den här aktiviteten. Jag har fått det på 2 konton och Olivia fick det också när vi streamade. Så antingen hade vi sinnessjuk tur eller så är det meningen. Hur som helst. Det du behöver göra när du kommer in här är att hitta den här stora pumpan. Nu hittade vi honom väldigt nära. Han kan vara på olika ställen runt om i gård. Inte längre bort än fågelskrämsåsen. Och inte in hos Pi eller uppe i själva skuggåsarna, de som är här, men han kan vara liksom runt på marken runt här och nere i skogen, men nu var han ju väldigt väldigt nära. Jag säger han, jag vet inte varför, men vi klickar i alla fall på den. Sen så kan man försöka hålla koll på var de här tar vägen, men det kan vara lättare sagt än gjort. Nu ska vi hitta alla pumpabebisarna igen, och ni ser när jag kommer nära så minskar den här vignetten runt, alltså det som är mörkt runt här, det blir mörkare runt omkring. Och så fångar vi den. Och då kommer den följa efter. Sen där hade vi en. Alltså det här är allra lättast om man försöker hålla koll på åt vilket håll de springer i alla fall. Men ibland så är de helvilda och sticker iväg åt 3 håll. Och det är svårt att se åt 3 håll samtidigt. Men ni ser att det är en. Nu är vi nära en här. Där. Det är som en dimma runt omkring här. Och det är inne i det området där det är klart som de små pumporna gömmer sig. Så de sticker liksom inte iväg bort till ridhuset eller till andra sidan gård, utan de är inom det här området. Men nu har vi hittat alla 3, så de springer efter oss. Då pratar vi med den stora pumpan igen. Och nu kommer han antingen att springa iväg eller jaga dig. Men grejen är att nu sover den här pumpan. Och så länge man inte väcker den, om man skrittar fram till den medan den sover, så brukar den inte hinna reagera, utan den bara sådär. Så. Och nu är det så att du måste tillbaka till Gallopers fäste. Tidigare sa jag för mig att man fick belöningen direkt från pumpan, men nu måste du tillbaka till Gallopers fäste. Och det gör du genom portalen som är här. Det kommer vara väldigt mycket laddskärmar i den här videon. Men jag ska försöka göra det så utförligt som möjligt så att det är lätt att hitta liksom. Så där, nu är vi tillbaka. Och då tar du bara valfritt håll här, det spelar ingen roll. Alltså, du ska runt här i alla fall. Man kan springa rakt igenom också. Men vi ska ju till pumpan igen. Och så lämnar du in den, och jag har ju redan gjort det här, så jag har ju fått den. Så där. Men där kan du få lilla häxskorsen. Och så här är det. Man kan tydligen få den genom grytan också. Jag fick den som sagt första gången jag gjorde det här första uppdraget. Alltså i allra första början. Och jag vet som sagt inte om det är meningen att man ska få det. Eller om jag bara har haft sinnessjuk tur. Så ja, jag vet inte. Man kan få den via grytan också. Men nu ska vi gå vidare till nästa, och det är den lilla katten med häxhatt. Och den här är ju någonting som jag tror att man skulle kunna slita sitt hår över. För att den här katten får du nämligen genom grytan. Och för att aktivera den här aktiviteten, ja det där lät konstigt, jag tror ni fattar vad jag menar. Så ska du prata med den här spök-NPC:n här som heter Karin.
Och Karin kommer förklara för dig hur grytan fungerar. Och väldigt kortfattat så är det så att varje dag så får du ett dagligt uppdrag. Först så får du ett gult uppdrag allra första gången du gör det här. Och hej. Hon kommer att be dig att hitta tre saker. Och det kan vara så här, alltså tre olika saker i alla fall. Men sen så kan det vara fem av, en av de här tre sakerna kan vara fem stycken. Till exempel hästhår, själskärvor. Och gör man den varje dag så får man faktiskt XP till karaktären också. Så det är ett tips, även om du har fått allting ifrån grytan, så fortsätt göra det om du vill fortsätta få XP till din karaktär. Men hur som helst, här när du har gjort det här startuppdraget, så kommer du att kunna lägga i saker i grytan. Och jag har sett att det är väldigt mycket så här tips på, ja men om du lägger i det här så får du det här. Och jag har märkt att det spelar absolut ingen roll. Jag la i de här tre sista, alltså krapp, kamomill och själskärvor. Men sen så var jag inne på Bow, ni vet mitt andra konto. Och då så kastade jag bara i random växter. Och då fick jag katten. För att det är så här du får katten. Du lägger i saker i den här grytan. Och då får du grejer. Nu har jag ju fått, jag har faktiskt fått allting ifrån grytan. Är jag rätt säker på. Jag har haft väldigt mycket tur. Jag har fått väldigt mycket dubbletter också. Men vi kan ta, vi tar växter. För jag, vi tar temynta. Du ser, nu har klickat i en av tre. Du kan bara lägga i tre saker. Vi tar, vad heter det? Krapp. Jag tänkte säga lin, men det är de gula. Och de här är i för sig också gula. Och sen så tar vi kamomill. Så, nu har vi valt tre saker där. Så, då kommer den göra så här. Nu bryggs det. Så, och sen så ser vi vad man fick här. Och jag har ju fått allting. Men de här. De här är bra att spara på. Och jag skulle säga spara allt. Jag vet att jag kan vara lite av en skata när det kommer till spel. Så, alltså jag plockar gärna på mig saker, jag sparar på grejer. Men det här är verkligen mitt event. För att jag får, eller mitt event, mitt typ av event. För jag får plocka allt jag hittar och jag har liksom användning för det mesta. Men du bara fortsätter lägga i saker i grytan och till slut så kommer du att få katten. Tyvärr så verkar det handla helt om tur. Så att antingen så kanske du får den på första eller andra eller tredje försöket. Eller så kanske du måste försöka 50 gånger. Så tyvärr så är det så att det kan ta jättelång tid. Eller så får du den direkt. Men jag har märkt att det spelar absolut ingen roll vad man får. Alltså vad man slänger i. Du får olika saker ändå. För jag tror helt ärligt bara att de som säger att ah, men jag slängde i det här och det här och det här och då fick jag det här. För jag har testat den här teorin på olika konton och jag har fått olika saker varje gång. Som sagt, jag fick katten när jag bara slängde i blommor. Och sen så har jag liksom fått, när jag har använt själskärvor, för tydligen så är teorin att om du slänger i något som är lite mer svårt att få tag i, säg själskärvor, ni vet de här gröna, slänger i något sånt så får du en finare belöning. Jag gjorde så på ett konto. Jag fick bara pulver, alltså det här som man kan förvandla hästen med. Så jag tror inte att det spelar så stor roll. Jag brukar ta ett varv. Varje gång jag går in i fästet på nytt eller så, när jag gått ut och gått in igen, så brukar jag ta ett varv och plocka alla saker som ligger på marken. För att du kommer liksom att behöva dem till de här dagliga där du ska lägga saker i grytan. Så att mitt tips är att under Halloween plocka allt. Ta allt du hittar. Överallt. Bara plocka på dig saker. Men det var katten. Och nu går vi över till de som är lite knepigare att få tag i. Det tar lite mer tid. Men jag skulle säga att det här är ingen tur inblandad mer än, ja, du måste hitta ingredienserna. Men du får garanterat husdjuret om du har plockat alla saker. Grejen är att jag har gjort det här på det här kontot redan. Och jag spelade inte in det. Så att nu kommer ni få se inklippt från när jag hämtar två stycken stenar på mitt konto som heter Nadine. Så att vi hörs igen strax efter ni har fått se den här korta informationsvideon om hur man tar stenarna.
Så där. De sista två husdjuren är den här, nattvingekorp och dystervinge. Och de här krävs lite samlande för att få, så jag kommer att visa exakt vad du behöver. Du behöver de här två stenarna som jag visade, och du kan plocka dem i förväg. De försvinner inte när du loggar ut, men du behöver ha de här två, eller en om du bara vill ha ett av husdjuren. Men ja, ni kommer att förstå. Men du behöver ha gått till de här platserna som jag visade i videon, och du behöver ha stenarna i din väska. Och sen när du har stenarna så går du hit. Jag har gjort det här uppdraget redan, det dagliga uppdraget, men det låter väldigt högt här. Hallå? Vi ska in i den hemsökta terrängritten. Så när du har stenarna så går du in här bara, och du kommer att behöva fler saker, men jag tänker att vi går dit och tittar, och så visar jag. Det smidigaste tycker jag är att typ ta en bild sen, ni kommer att förstå. Nu är vi inne i den hemsökta terrängritten, och då gör du så här att du springer här, och så plockar du allt du ser, för att du kommer att behöva saker som du kan hitta här på terrängritten, det är därför. Så plocka allt. Allt som glittrar ska du plocka. Men du håller i alla fall längs kanten här, för jag ska visa vart vi ska springa för att hitta stället där vi ska byta in i alla fall. Det är väldigt, väldigt högt i spelet här. Så kanske. Sådär. Du håller dig som sagt längs kanten bara, för att det kan vara lite lätt att springa vilse här uppe. Fortsätt hålla dig längs kanten. Ska förbi det här lilla lägret och vet att du är på rätt plats. Fortsätt längs kanten, och här ser du att det är där uppe, det är dit vi ska. Man kan säkert klättra där också, men jag ska inte försöka med det i en video. Så då rundar vi det här berget, och så springer vi upp här. Och sen så ska vi upp till ett altare som är här uppe. Och där kan man byta in till korparna. Oj, där var en puppa. Här. Och här kan du se vad du behöver för att byta in. Nu äger jag båda de här, så jag kommer inte byta in grejer, och jag har inte samlat. Visst, jag tror jag har allting, men jag tror att det ligger i min garderob. Grejen att du måste ha det i väskan. Här har vi nattvingekorpen, och för den så behöver du 80 stycken obrutna ben. Du behöver 20 stycken korpfjädrar. Du behöver häxögastenen, det är alltså den stenen som jag visar i videon som du hittar nere vid Fort Pintastranden. Och sen behöver du 20 själskärvor, och vi går igenom senare hur man får själskärvor. Sen till dystervinge så behöver du 80 stycken obrutna ben, du behöver 4 stycken burkar med irrbloss, och så behöver du himla själskula. Det är alltså den som vi hittade i skelettet i Dinodalen. Och sen behöver du 20 själskärvor. Och själskärvor, alltså grejen att de är ganska lätta att samla ihop, men det kan ju kännas lite övermäktigt kanske att få ihop 40 stycken om du vill ha båda de här husdjuren. Men jag skulle säga att det går ändå ganska fort. Mitt tips är antingen att du sätter på kanske någon lite Halloween i mysig film eller någon serie eller vad som helst, eller om du bara vill lyssna på musik och bara sitter och rider den här hemsökta ritten, eller att du hittar någon som vill samla med dig. Alltså jag har sett i globala chatten att det har varit så här: är någon som vill rida hemsökta ritten med mig? Och det kan ju vara jättemysigt. Vem vet, du kanske inte är en ny kompis. Men det är mitt tips, det är att bara rida den om och om igen. Du kan hitta själskärvor runt om i Gallopers fäste också. Och om du har ljudet på i spelet så kommer de ge ifrån sig ett litet, det är svårt att förklara ju, men det är liksom ett litet tinglande ljud. Det är ett ganska svagt ljud, men om du har ljudet på så kommer du höra när du är nära en själskärva inne i fästet i alla fall. Sen har vi ju den här virvelvinden som kommer varje hel timme, alltså klockan 1, klockan 2, klockan 3, ja. Och den stannar i 20 minuter, där kan du få 3 själskärvor per gång. Och jag vet att det finns en bugg som gör att om du har koll på var den här NPCn som ger uppdraget, som vill att du ska hitta själskärvorna åt hen, står och sen springer bort en bit när du har fångat dina första 20 och fått din belöning med 3 själskärvor, så kan man springa tillbaka och prata med den här igen, fast den är osynlig, men man ser uppdraget liksom.
Det här är inte jag som uppmanar er till att bugga och fuska. Star Stable är medvetna om den här buggen. De har varit det i minst 2 år. Jag vet inte om det är svårt att få bort den eller om de bara inte bryr sig. Förra året så fick man ju XP för det här till karaktären. Det får man inte längre, så nu får man bara själskärvor. Jag uppmuntrar inte någon till att använda buggar. Jag bara påpekar att den finns där. Okej, sen får ni göra vad ni vill med informationen. Sen kan du också hitta själskärvor här inne. Och de är ju lite gömda då. Jag ska visa er också vart ni behöver gå för att få tag på ben. För att ni så, vi behöver ganska många ben. Men då är det bara att rida ner här och sen hålla sig till kanten igen. Och det här är för att det ska vara så enkelt att hitta som möjligt. Man kan såklart rida runt i hela området om man försöker hitta andra saker. Men nu så ska vi till benbytaren. Och här uppe så kan det vara så att det är en orm eller en spindel. Om det är någon som känner att det är jätteobehagligt så kan du bara blunda några sekunder nu. Jag ska titta vad det är. Jag ser inte vad det är för någonting. Vad är det för någonting? Ja, det är en katt. Det är ingen fara, hörni. Det är en katt. Du ska springa igenom här. Och den här katten, eller spindeln, ormen, eller björnen, FM, det kan man också, kommer att jaga dig igenom. Här kan du plocka saker. Plocka allt du hittar, som sagt. Ta allt under Halloween. Men du springer igenom här bara. Det händer inget jätteotäckt om du blir fångad, liksom, om du springer för långsamt. Du får bara starta om från början igen. Så. Och när du har kommit ut här så kommer det djuret som har jagat dig att stanna därvid. Men här har vi en korp. Tror jag att det är. Och här kan du... Det är kråkan. Det står ju till och med att det är en kråka. Här kan du byta in grejerna du hittar. Till exempel, alltså allt det här kan du hitta på den här hemsökta ritten. Och så kan du byta dem mot ben då. Alltså de här till exempel... ger ju många ben. De här böckerna, de är också ganska värdefulla. Så att om du har kvar såna här böcker eller såna här kristalliserat mörker har jag för mig. Jag har slängt in allt i min rygg, eller i min väska, vilket kanske var lite dumt, men det är därför det är bara den här som lyser upp. Här kan du byta in de här sakerna som du kan hitta på ritten mot ben, och här ser du hur många ben du får. Så det här är det du behöver och det här är antalet ben du får. Och just de här ger ju lite mer, så att det här är varför jag säger plocka allt du hittar. För att du kan få användning av allt. Nu kommer det stenar här. Men hur som helst, jag ska visa också var du kan få tag på Ireblos i burk. Och var du kan få tag på fjädrar. Om du inte känner att du vill rida den här hemsökta ritten hur många gånger som helst. Men i alla fall, du kan rida den här hur många gånger som helst per dag. Och det enda är att du går in så som jag gjorde i den. Först går du in till Galloppers fäste via den stora portalen. Och sen går du in där kråkan sitter, där jag gick in hit nu. Där du rider den hemsökta terrängritten. För att varje gång du går in och ut, så här nu går vi tillbaka. Så får du nya saker inne på ritten. Så då är det kanske lättare att samla. Men där inne byter du in till de här husdjuren i alla fall. Och jag tänker att jag ska visa hur du kan få tag på Ireblos i burk och fjädrar. Om du inte känner att du orkar rida ritten jättemånga gånger. Då går du hit där det står Paulette-butik. Och sen så scrollar du ner en bra bit. Och här så finns det fjädrar. Och det finns Ireblos. Men... de här kostar ju, du köper dem för poletter. Och de här höstpoletterna, jag är rätt säker på att de heter, jag måste titta så det ljuger för dig. Höstpoletter, jag hade hur många som helst kvar från förra året, det är därför jag har så många. De får du genom att göra de här dagliga uppdragen. Du får ju inte en varje gång du rider den här hemsökta ritten till exempel. Men du får 2 har jag för mig. Varje gång du gör den här första gången för dagen liksom, när det fortfarande är ett blått uppdrag. Och det du kan göra för att, här har vi ett ägg, det ska vi ha. Samla allt under Halloween, det är viktigt. Eller viktigt och viktigt, men jag skulle säga att det är bra att göra i alla fall. Det du kan göra för att samla poletter varje dag, nu kanske jag missar någonting, jag ska försöka komma ihåg alla saker. Du kan rida
Min häst stannar helt random överallt här inne. Jag vet inte om den gör det för alla. Du kan rida den här tävlingen. Ni ser, jag har inte gjort den än idag, därför är den fortfarande blå. Men så länge det är ett blått uppdrag så kommer du att få poletter. Du kan göra den här tävlingen på fågelskrämsåsen. Du kan göra pumpa... Första gången du gör pumpajakten varje dag. Jag hickar, ursäkta. Jag är så exalterad över Halloween. Och så plockar vi allt. Du kan hitta de här växterna ute på Jorvik också. Du behöver inte plocka alla växterna här inne, utan du kan plocka när du levlar. Och sen första gången du gör den här varje dag också, så får du poletter. Sen finns det ett tillsätt. Det finns en till sak som kanske blir lite bortglömd för att den är längre bort än allt annat. Och det är den här. Pumpor och demoner. Pratar du med den här NPC:n. Och sen så det här är där du jagar små pumpor i källaren. Det funkar som Pac-Man helt enkelt. Jag kan också visa var det kan finnas saker. Alltså mitt tips är att rida en runda. För här ser vi, här har vi lite mossa. Nu hade ju jag sinnessjukt mycket blommor sen innan. Så att jag har ju inte behövt plocka blommor för det här. Men det finns i alla fall runt om i fästet. Så att rid runt, plocka det du hittar. Och ja, det är mitt tips. Just spökslem har jag sett att det har varit många som har frågat efter. För det är någonting som Grytan har velat ha. Jag ska säga leta runt spöken, men först och främst, men det finns liksom runt, ja men här, alltså det finns inne i fästet, det är inte så att de gör något som, säger att de behöver något som inte finns, så att rid runt och leta, och sen om du verkligen inte hittar så fråga i, ja men globala eller tjejchatten om det är någon som kan visa dig. Så det är mina tips för att hur man får huvud. Här är en skärskärm. Nu kanske ni kan få höra ljudet. Så där låter det när man är nära en skärskärm. Så. Men så där hörni. Det är enkelt förklarat tror jag. Hoppas ni tyckte det var enkelt. Hur man får, oh, det är så buggigt det spelet just nu. Hur man får husdjuren. Sen så finns det husdjur här borta som man kan köpa också. Men det här är de som är gratis. Och vill du ha dem så passa på att börja samla nu. För att till exempel skälskärvor, ben och fjädrar kan ju ta ganska lång tid att samla. Så att mitt tips är verkligen börja i tid. Och tänk inte, ja men jag tar det sen. Har du möjligheten så börja samla redan nu. Så att du inte sitter sista dagen och behöver samla allt på en gång för att man inte har gjort någonting innan. Jag vet inte, jag utgår bara från mig själv för det är absolut någonting jag hade kunnat göra. Kanske inte när det gäller Halloween i Star Stable för det är mitt favoritevent i spelet. Då är jag alltid jättetaggad och vill göra allt på en gång. Men jag hörde att det var en liten själskärva. Så. Ni ser, nu har vi hittat två stycken bara genom att rida runt här inne och det laddas liksom om du går ut och in i fästet så att det går att hitta själskärvor, det tar kanske bara lite tid. Hur som helst, tipsen jag har är plocka allt du hittar, rid hemsökta ritten, börja samla i tid så att du inte blir jättestressad sista dagarna. Men nu är det ju, Halloween kommer ju stanna i några veckor liksom, men ja, det är skönt att ha allting gjort i alla fall. Så... det var allt för den här videon. Jag hoppas att det var till hjälp för någon. Tack för att du har tittat på videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!